Hej allihopa, välkommen till en ny video. Fett kul att ha er på sin modunder. Nu befinner oss just nu i Stockholm. Imorgon är det DreamHack. Det är fredag dag. DreamHack börjar på lördagen alltså. Vi ska åka ner till Jönköping idag, en dag innan Deo börjar helt enkelt. Så det kommer fett nice. Vi har Theo där. Har tvättat bilen lite, eller? Var lite skitig, va? Du missade lite fläckar igår. Jag är inte så jävla bra på att tvätta bilar alltså. Nu har lite tips och tricks. Link down below, eller hjälp mig down below i kommentarsen. Sen har vi Daniel bakom kameran också. Tjena. Så det är vi tre som drar ner till DreamHack den här gången. Sen blir det några polare från Göteborg och Jönköping och allt jävla möjligt. Så vet du vad vi gör nu? Vi hoppar in i bilen. Så rattar vi hela vägen till Jönköping helt enkelt. Så vet du vad, grabbar? Jag tänker så här, ni får typ så här, ta en buss eller någonting dit. Vi ses i Jönköping. Uh-huh. Ni får ta någon annan buss dit någonting. Okej. Görs. Kom, ja, vi går hit. Tjena, min mick är så jävla bra så den dör hela jävla tiden. Så här var micken avstängd, men jag vill bara säga att här var vi på väg till Jönköping, vi var strax framme. Vi hade väldigt bråttom, så Theo fick ta över ratten. Och vi rattade till Jönköping helt enkelt. Och vår vän Bamster, eller Oskar som han heter, han tar studenten. Han hade utspring och vi försöker hinna tid till det. Let efter en göteborgare med en kagge typ. Oj. Är det bra eller? Det är så fucking bra. Tröjan håller på att spricka, han är så jävla big, så jävla alltså. Riktig big boy alltså. Oj, jävlar! Jävlar! Hur känns det? Ja, det känns egendomligt. Ah, Snickers! All right, innan videon fortsätter vill jag bara säga att Dashlane är sponsor den här videon. Så det är tack för dem jag kan köpa mina hamburgare och må jävligt bra helt enkelt. Skämt åsido, den här slutet i samarbete med Dashlane. Vad är Dashlane för något? Dashlane är en app, en hemsida. Ja, men en app skulle jag kalla det för. Som du kan ladda ner till din Android-mobil eller din iPhone. Eller till ditt Google Chrome, Firefox, internet. Explorer, vad det kan vara. Du laddar ner det som en app liksom till din själva dator, mobil. Här sparas alla dina lösenord, vart du än liksom har ett lösenord på alla dina olika typer av hemsidor, appar och allt vad det kan vara. Så det enda du behöver ha är då ett lösenord och en mail för att logga in på det här. Där inne har du då alla dina lösenord till allting och de är liksom hur safe som helst där. Det är det som är så jävla nice med den här grejen. Jag var helt ärlig så trodde jag faktiskt inte jag riktigt på det här. Jag trodde det typ var scam, men jag kollade faktiskt lite på det här och jag såg att det liksom har flera miljoner användare, eller typ, ja, det är typ en miljon användare, något sånt där. Vi såg att typ alla tycker den här är fett nice och det är tydligen fett safe att ha sina lösenord och så vidare. Så det här är en riktigt bra grej, liksom jag själv vet att jag har fett mycket olika lösenord och mailadresser och så vidare överallt. Och med hjälp av den här appen då så har du allt samlat på ett och du kan se bara, ah, vad har det för lösenord på den här sidan? Ja, ah, det är det här lösenord. Det är fett skönt, jag tycker det är fett nice. Dashlane skapar liksom ett specifikt så här lösenord som är tillfälligt varje gång du liksom också ska logga in. Det här är en grej du kan välja själv om du vill ha. Och då blir det ett lösenord som ingen någonsin kan klara ut. Och det är helt omöjligt och det förändras liksom hela tiden varje gång du loggar in. Och det bästa med det här är att den är gratis. Det finns dock en premiumversion där du får lite mer grejer och så vidare. Du kan faktiskt få 30 dagar gratis premium om du laddar ner via den här länken har i beskrivningen. Men som sagt, basic-versionen, alltså trail-versionen, den funkar faktiskt utmärkt den också. Jag tycker den funkar riktigt bra. Ladda ner den om du tycker det verkar intressant. Jag använder mig faktiskt av den här nu och jag tycker det är fett nice. Jag ska vara helt ärlig och säga att det är det. Hur som helst, nu fortsätter med videon så let's fucking go. Och vi är live och vi är här och vi är utanför DreamHack Summer 2019! Ja, det stämmer riktigt bra, det stämmer riktigt bra. Nej men, what's poppin' pop? Den här gången, vi ska hänga lite i Pantameras monter, vi ska gå runt lite på DH, langa lite bickor, lite trickor, lite kagge. Och sen ska vi också köra en liten annan rolig challenge, varav hamburgare. Så kan man vinna lite knockoflak. Vem vill inte ha knockoflak? Alla. All right, kan det bli sin burgare? Du kör lite 2-2 här på CSGO här i Pantameras monter. Det är jag och Yasin, Yusen. Som ni där. Hur går det för oss? Vi fick smaka nyss alltså, men vi har vunnit två. Ja, två har vunnit. Men vi fick smaka nyss. Ja, men vi ska lägga till match nu, så man kör då pushen till 6 runder. Vi ska möta lite folk här, det kommer bli live som fan. Sen är det nog lite arbete i er också, så match nummer 4. Oh, jag älskar era konter.
Jag har kollat så mycket på er. Jag började 2017 tror jag. Och det, alltså, jävlar vad ni kämpar och köttar. Det är helt sinne. Kungar är ni. Vem fan är som är? han är trappad nu. Kom ut. Kom igen nu. Kom igen. Vad är det för något? Vad händer? Om man vill rava, då är det bara att dra hit. Ah, lite copywriter, så måste vi stänga av. Hejdå. Det är dags för lite Burgertjönen! Tre stycken får vara tävla! Man kan vinna tre plattor Nocco! Är ni med mig? Kom igen nu! Hämta en hungrig bonde! Det är tre stycken som tävlar. Man får fem hamburgare var. De som käkar upp alla fem hamburgare snabbast. Det är det som gör det vinner. Eller bara den som pallar mest egentligen. Är det någonting du skulle kunna ha? Ja. Du är sugen på det? Ja. Ja. Hur gammal är du förresten? 18. Han är 18 och det är 18-årsgräns på den här tävlingen. Så det blir skitbra. Vad är namnet? Sebastian. Sebastian, du är med i tävlingen. Ja. Du är hungrig man. Jag käkar ju fan innan va. Ja, du gjorde det? Jag med, men jag äter ändå. Du gör det. Ja, men det tycker jag är bra det. Vi har konungen där som trummar på magen. Konungen här. Abbe. Vi går på jakt efter en sista deltagare. Det är en plats kvar. Vi har redan två stycken deltagare. Vi behöver en sista. Ja, det är ju. Okej, och det man då ska göra, det är då att man kommer få fem hamburgare. Och den som käkar upp alla fem först vinner tre Noccoflakter. Då har vi säkrat. Du då? Ja, det fixar du. Du fixar det där? Det gör. Ja, du är taggad. Hur gammal är du? 14. Vänta, va? Jag trodde han var typ 19. Du är, hur gammal är du? 20. Ja, men 20. Du är på alltså. Jag kan ta. Du kan göra det. Ja. Då vet du bara kriga som fan. Du på? Vad är namnet? Alexander, Sebastian och Abbe. Vi har då tre stycken boys som ska tävla. Början är på en gång och sen får vi se vem som går hem med tre flak Nocco. Det blir jävligt intressant. Det blir jävligt intressant. Kör vi! Tishorna glider på här. Tävlingstishorna, det är riktigt viktigt här. Jag har faktiskt inte käkat någon lunch idag. Så jag säger så här, hade jag varit med och tävlat, då hade ingen här någonsin på DH haft någon chans. Men vi får se, det ska bli intressant. Hur många gram ligger varje början? 180. 180, Jesper. Då kan vi räkna ut lite lätt här då. 180 gånger 5. Det är fan rimligt då. 180 gånger 5. Det är 900 gram. Ja, vi åt 1400. När vi åt på tugg. Ja, men det är mer bröd här. Ja, då sätter vi igång helt enkelt. Lite snabba regler. Jag måste bara säga, Sebastian lycka till. Alexander lycka till. Abbe lycka till. Reglerna är så här. Jag tycker att vi kör den som har ätit mest på, vad ska vi säga, 10 minuter. Är det lagom? 10 minuter, det är ganska mycket. Eller den som klarar att äta alla fem hamburgare först, den vinner. Lite drygt där i hörnet. När ni hör sirenljudet här drar igång, då är det bara att börja köta. Kör, go! Är vi igång, men det är bara att kötta på här. Det är bara att kötta, det är bara att trycka i början. Kommer det gå? Det kommer gå. Ja, det går. Kommer det gå? Ja, vi får se. Du har käkat upp en jävel. Ja, den fan god alltså. Jag köpte en sån här början igår. Jag åt den på kanske en minut max. Eller, nej, en och en halv. Jag har suttit och krigat med den här jävlar. Precis, ät! Vänta, vi har en mer där. Alla har käkat upp en nu. Ja. Han har då sänkt två burgare än så länge. Och han leder faktiskt. Så det är tre kvar här. Ja. Det är det. Kommer alla? Får man med vatten då? Tveksamt. Det är tveksamt. Jag bara tar lite stopp nu. Tänka med det. Om det sitter någon hungrig jävel på den här och kollar på den här videon just nu. Då känns det säkert. Ja, men vad fan, jag hade lätt kunnat klämta i några fem. Men när du väl sitter här, det är en helt annan femma. Nej, helt rätt. Kolla den här då. Ursäkta nu. Det är lång tid kvar. Jag kommer snart spray. Nu behöver inte du käka dem mer sen på typ såhär
fyra veckor. Ja, fyra veckor. Ja, det är kvar. Nej, ja, nej. Här har vi två och halv. Alltså, du har ju hälften nu. Hur känns det? Det kan gå. Alltså grejen är såhär, jag rekommenderar bara, kör vatten och bara svälj med vattnet. Så mycket enklare. Du hade väl käkat innan också? Ja, jag kunde ha öl på en grej också. Har du öl? Ja. Ja, men öl är ju, det jäser i magen och det är såhär, det är liksom vete. Eller vad fan det är, jag har ingen aning. Nu är det tävling på riktigt, jag skojar inte. Det är bara härna, det är bara härna där. Vi har tre burgare nere i kaggen hos Alexander. Jajamän. Så snyggt Alexander, då fortsätter vi på den fjärde hamburgaren där. Och det är en redig jävel, visa kameran, visa. Oj, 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 oj. Ja, ni ser ju. Det är ost och dressing och det är hela faderullan där. Snyggt, bra kugga, den gillar jag. Jag säger bara, jag märkte faktiskt nu under tiden att det här är en riktigt svår challenge. Alltså jag ska inte ljuga. Så jag säger bara det är cred till den som klarar det här, verkligen. Ja, det är big up, verkligen. Han har en och en halv burgare kvar. Alltså jag vet hur det är. Jag vet hur det är. Det tar ett stopp, det är det. Det är mycket protein. Och protein, det bygger man muskler av. Så det är bara bra, grabbar. Vi har cirka 5 minuter kvar. Man måste äta burgare för att få en sån här jävel. Det här är imponerande, det måste jag verkligen säga också. Att du gillar mat. Det gör jag med. Maten ligger här uppe nu. Jag frysar, du kommer inte längre ner nu. En minut kvar. Vi har en burgare kvar på Koningen och internet. Nu är vi lite copyright musik här i bakgrunden. Se inte om jag måste klippa här. Du har gett upp eller? Ja. 30 sekunder kvar. Vi har 30 sekunder kvar. Kommer Abbe kunna sänka den här på 30 sekunder? Han skakar bara ut sig nej. Alexander? Han tar en tugga på sista hand. Oj, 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 oj. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Det är riktigt bra, grabbar. Lägg den. Alexander, grattis. Tack mycket. 3 mockoplak till dig. Jag har inte käkat på en månad nu. Tänk att ni simmar runt 4 burgare och en tugga på en femte här. Här. Alltså, här ligger tuggan, jag känner tuggan. Alltså jag vet inte hur mycket kalorier det här var, men det här var, alltså det här är ju, ja, det är riktigt bra jobbat, det måste jag faktiskt säga. Jag tvekar på om jag hade klart det. Men ja, det är bra, bra. Detta är ju normalt. Vi har lite grejer du måste ta ut här. Det ska vara det är DH, det kanske var lite King Kong. Tack till de här grabbarna. Tack till de här grabbarna. American Burger. För lite schyssta burgare. För själva. Riktigt bra burgare faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Jag har faktiskt käkat, men jag har varit här länge, var så många år. Ja, varje år när man käkar börjar, då är det hit man drar. Glöm inte bort det. Ja, men damer och herrar, vi är på DreamHack som sagt. Och en tradition när man är på DreamHack, det är att alltid köra några armbrytningar. Det har jag gjort faktiskt under eventets gång. Men, man måste hitta liksom ett monster att köra mot. Jag har faktiskt hittat, kanske DreamHack, hårdaste armar, hårdaste bröstkorg. Det är Viberg, det är Fitness Viberg. Ja, det är helt sjukt. De här. Stenman. Ja, det är, jag sa till honom, det är bedrock. Först så är cobblestone, men jag tänkte bara, vadå cobblestone? Det är bedrock, det är fucking bedrock. Vi har domare här bak. Tjena, absolut tjena. Vi vill ha avslappnat från början och sedan stenhårt. När jag släpper, då är det fullt ö. Kör vi med armarna här på. Jag vill se, 3, 2, 1. Kommer det tufft det här alltså? Ja, det är fint att få det. Det är bra tryck. Ja, då. Säknar på det. Så tungt. Tryck. En tuff match. Ja, det är jävligt tuff match. Ja! Min hand igen. Ja, det är bra. Jag vinner det. Bra, tack så mycket. Handleden är ju AFK nu i några veckor kanske. Då var vi på väg ner i hallen helt enkelt. Så här ser det ut. Ganska avslaget. Ganska dött. Jag vet inte, jag tror alla ligger och sover om jag ska vara ärlig. Eller vad tror du de är, Anton? Hallå! Eller en gång till! Hallå!
Det är dött här på Dreamer. Folk är fan sjuka på det, och folk är riktigt sjuka på det, och det är så fortfarande. Det har varit så alla år och det kommer nog alltid vara så. Damer och herrar, det var här Dreamer. Jag hade fett kul. Tack som fan till alla som kom fram och ville ta en bild och bara morsa, bara hälsa. Ja, men få en sign på en musmatta eller en burk eller vad det kan vara. Tusen tack till alla som kom förbi Pantameras monter. Körde lite CS 1v1 mot mig, eller nej, 2v2. Blir det mot mig och Yasin Isen mot besökare och grejer. Kastade lite boll, vi körde lite armbrytning, vi gjorde lite grejer. Fett kul, tack som fan till alla som kom hit. Nu ska jag tillbaka till Stockholm. Jag har blivit sjuk som ni hör, eller vad ni hör det, men jag har skitont i halsen. Vet du vad? Det heter jobbandet. Kommer du fan inte få. Nu är vi klara för i år. Tack så mycket Dreamhack Summer 2019. Nu rullar vi hem mot Stockholm. Glöm inte att lämna like, prenumerera på kanalen om du är ny, så hörs vi i nästa video. Tjena, hej, läget nice.